Hemmalaget Luleå med huvudtränare Petter Nilsson måste vinna mot Rögle för att säkra en plats i åttondelsfinalen. Det är för Juntila och Harjo. Det är Harjo som tar hand om den där för Juntila. Harjo jobbar sig in fram till kassen. Pucken hamnar också hos lagkaptenen och Julius Juntila. Och det är drömstart Luleå. 1-0 i Julius Juntila. Friläge för Emanuelsson, Einar Emanuelsson. Viktig räddning, Oskar Dansk. Melart. Ja då, det är 2-0, Lillar i Melart. Irritation från Almen Bibic som sen också visas ut för de ord han slängde mot domaren. Och så är det också 3-0 och det är Petter Emanuelsson och då är den powerplay-förbannelsen bruten. Luleå gör 3 mål mot 0. Forsberg sticker på den där och här möjligheten för Johan Forsberg i skridskodrängeln med Granja. Forsberg får med sig, vad gör de för bedömning av den? Ja då, domarna dömer straff på den situationen. Forsberg mot Dansk. Och det är 4-0. Luleå går mot åttondelsfinal i Johan Forsberg. Tappar sig förbi Engsund, tappar skäret, avvaktande utvisning. Utvisning väntar, den här Ryfors bryter sig in för Rensfeldt att hugga på retur och då kommer signal innan Rensfeldt tycker att... Och här är det Fairchild igen som håller sig framme och så är det Rensfeldt och så är det Connelly och så är det reducerat. Där kommer då första målet för kvällen för Rögle. Det är Jack Connelly som gör det och det är powerplay-spelet där de har varit så starka på sistone som resulterar. Där kommer signalen och Luleå kan andas ut. Slutspelsplatsen är säkrad. Ja, jag är oerhört glad naturligtvis. Det var väl kanske det stora målet när vi tog över 11 omgångar kvar. Det var mer realistiskt att klara det. Klara topp 6 var nästan omöjligt. Vi har vunnit 5 tre poängar och en oavgjord på hemmaplan sen, alltså de här 6 matcherna och kanske inte tagit så mycket poäng borta. Vi spelade bra mot Växjö borta men de tog ut målvakten och kvitterade i slutet och ja, steppa upp lite på bortaplan, då blir vi hårda att leka med det, tror jag. Nordicbet, stolt huvudsponsor till SHL.